Det är jättebra. Nu går vi då. Välkomna till föreläsning nummer 7. Det vi ska prata om idag är huvudsakligen det här med att bygga syntaxträ. Jag vet att en del av er har kommit in på labbarna, så vi ligger lite efter här i föreläsningen. Vi ska i alla fall prata om det. Och för att bygga syntaxträ så ska vi prata också om syntaxstyrda översättningar. Jag har ju nämnt det lite grann om det förut. Visa hur man som vanligt med syntaxstyrd översättning lägger in regler eller aktioner i grammatiken som åstadkommer saker, i det här fallet just att bygga träd, alltså fysiska träd med pekare och poster i mindre plock. Och om vi hinner så ska vi börja lite på nästa föreläsningsämne, runtime och dealing, alltså hur det ser ut när programmet sedan körs till skillnad från att kompileras. Ja, syntaxstyrd översättning. Ni kommer väl ihåg att det fanns två sorter av syntaxstyrd översättning. Bägge, eller syntaxstyrd översättning överhuvudtaget, handlar ju om att ja, man utgår från grammatiken, syntaxen för språket. Och sen är det den som får styra översättningen, antingen om det nu verkligen är en översättning man gör, eller vad det nu är för någonting som kompilator ska göra. Bygga det här. Och vi hade syntaxstyrd definition. Och vi hade syntaxstyrd översättningsschema. Som är de två varianterna på syntaxstyrd översättning. Men vi hade syntaxstyrd definition. Ja, det man gjorde då var att man stoppade in semantiska regler i grammatiken. Varje grammatikregel, eller varje produktion som man egentligen ska säga, associerades med en regel som hör ihop med den produktionen. Till exempel, om vi har en regel som säger att ett uttryck kan vara ett annat uttryck plus ett tredje uttryck, E1 och E2. Ja, regeln som hör ihop med det, det kan vara att om vi har ett attribut, värde, på varje uttryck, ja, då är värdet av uttrycket E summan av värdena på de där två, alltså E1.värde plus E2.värde. Har vi ett översättningsschema, då lägger vi in semantiska aktioner. Och en semantisk aktion, till skillnad från en semantisk regel, den kan göra lite vad som helst. Den semantiska regeln anger värden på attribut. Medan den semantiska regeln, ja, man kan ju ha attribut som man sätter värden på. Eller så skriver den ut saker, eller felmeddelanden eller vad som helst. Till exempel då, printf plus. Det har vi ju sett i vår översättare till postfixformatorn. Här så lägger vi in printf plus. Och är det i Jack eller Bison så är det ju det som står innanför fiskbordsparentesen i grammatiken. Det som blir kod som finns i parsen. Alltså. Om vi koncentrerar oss lite grann nu först på den syntaxstyrda definitionen. Attributen som sagt var ju värden som man sätter fast i noderna i träd. Säg att vi har ett uttryck 2 plus 3. Så bygger vi med en typisk grammatik ett parsträd som ser ut någonting i den här stilen.
expr, som kunde vara expr plus expr. Och talet 2 plus tecknet 3. Här har vi en typisk, ett typiskt parsträd. Och har vi värden då, så det som händer här är att värde 2 flyttas uppåt eller skickas uppåt i trädet. Och här skickas det uppåt i trädet. Så värdet här var 3. Och här uppe då plussar man ihop dem som är sånt så att det blir 5. Och värde nu är det som man kallar ett syntetiserat attribut. Det vill säga det informationen åker uppåt i trädet. Syntetiserat attribut. Motsatsen till ett syntetiserat attribut är ärvda attribut som åker neråt i trädet. Jag minns inte riktigt om vi kanske hade ett exempel på det. Säg att man har deklarationer i ett språk. Jag deklarerar variabeln x att vara ett heltal. Då kan man bygga ett parsträd som med någon lämplig grammatik ser ut så här. Vi deklarerar variabeln x att vara heltal. Och om vi nu direkt i grammatiken med hjälp av semantiska regler vill kunna sätta ett värde på datatypen som x har. Då får vi datatypen på något vis åka uppåt här. Så att den sen kan åka ner och hamna på x. Och då alltså datatypen, låt oss skriva datatyp lika med int. Det är det som finns på de röda pilarna där. Och det blir då, i och med att vi åker neråt här, blir ett ärvt attribut. Och jobbar man i Jack eller Bison, och här har vi ju dollargrejerna som vi har pratat om. Dollar lika med $1 plus $3. Skulle vi kunna ha i, ja, nu är det ju en semantisk aktion egentligen, snarare en semantisk regel här, men principen är samma. Och det går att jobba med ärvda attribut i Jack och Bison också, dollar 0 finns det. Ibland pratar man om dekorerade parsträd. Om man skulle översätta det mer korrekt i svenska skulle man kanske säga klädda träd. Om man klär julgran, amerikanska eller engelska, så dekorerar man, decorates julgranen. Så att man kan se det som att jag har mitt trä här och så sätter jag det i dekoration. Det är attributvärden och så. När det var en syntaxstyrd definition, ja, då behövde man inte ha någon specifik ordning, utan det enda som krävde sådana semantiska regler, det var att faktiskt när man räknade ut saker, att man hade tillgång till de värden som man behövde. Till skillnad från i den syntaxstyrda översättningsschemat. Kan man skriva ut saker och skriva efter, ja, då måste man göra dem i rätt ordning. I samband med det så kan man tala om attributgrammatik.
Det är då en grammatik där hela semantiken så att säga finns i attributen. I de här värdena. Det finns inga sidoeffekter i reglerna som utskrifter eller sånt. Jag skriver inga sidoeffekter. Men sidoeffekt är ju någonting som sker som en effekt av programstöd som inte returnerar ett värde eller ger ett värde. Till exempel en utskrift gör att saker händer på skärmen. Det är en typisk sidoeffekt. Och så finns det något som heter S-attributdefinition. Som är en sådan term som vi kanske inte har så stor nytta av i den här kursen. Vi ska ta upp det i alla fall. Om man har en syntaxdefinition och så bara har syntetiserat attribut, det vill säga inga ärvda attribut, så kallar man det S. S är så enbart syntetiserad attribut. Och en sak till som jag ska säga en gång för att jag säger det tidigare. Ja, de här värdena, var kommer de från början? Det vill säga trean här och tvåan här som åker uppåt. Värdena på attributen. Jo, de kommer ju från skannen. Skannen hittar ett tal. Och så returnerar den att jag har hittat ett tal. Men vilket tal är det? Och då har vi ett lexikaliskt värde. Ni kanske kommer ihåg från Jack och Lisa och Flex och Lex. Vi har varje jobben i 11. Det lexikaliska värdet. Där lägger man den här trean. Så att från början kommer attributvärden från skam. Har du några frågor nu på syntaxstyrd definition och ja, det här med syntaxstyrd översättning överhuvudtaget. Nu ska vi använda det här för att bygga träd. Det var ju det som även kallas konkret syntaxträd. Vi har noder i trädet för alla de här grejerna som vi gör i grammatiken. Medan syntaxträd, då har man förenklat lite grann. Så, ta ett enkelt exempel. A minus 4 plus C. Det är vårat indata, det vi ska forsa. Och så har vi en grammatik som säger att ett uttryck kan vara ett uttryck plus en term, eller ett uttryck minus en term, eller så är det bara en term. Vi kan alltså bygga uttrycken och lägga på termen på slutet. Och en term sen, det är antingen inom parentes har vi ett helt uttryck, eller en identifierare, eller ett tal. Det är grammatiken. Och ja, hur ser parsträdet ut för det där? Vi har en startsymbol. Vi har identifieraren A. Vi har minustecknet. Vi har talet 4. Vi har plustecknet och identifiera en C. Men hur bygger man ihop det här?
De som kan snabbt ge något tips eller en gissning hur det ska bli. Ja, uppenbarligen så måste vi börja med, eller vi kan ju bygga nerifrån upp eller uppifrån och ner. Och en sak man kan börja med, det är ju att alla de här tre sakerna måste uppenbarligen vara termer. Enligt de tre produktionerna här nere, eller de två produktionerna där. Och sen är ju hela idén med det här med att lägga på termer på slutet av ett uttryck är att vi ska få en vänster associativ grammatik. Så att det här ska vara ett uttryck som vi sen hakar på den där och så att det blir ett nytt uttryck. Och sen ska vi haka på den där så att det blir sista uttrycket. Så första steget är att göra om denna term till ett uttryck enligt den regeln. Sen har vi ett uttryck minus en term enligt den regeln. Och sen då till sist så har vi ett uttryck plus en term som blir ett nytt uttryck enligt den regeln. Då har vi parsträdet, eller det konkreta syntaxträdet. Allting blir nytt. Men det här har vi inte så stor nytta av att bygga med pekar och poster. Det är för mycket information. Det är inte så intressant att den här A är en term som är ett uttryck. Utan då vill vi förenkla lite grann. Vi tar bort allt onödigt. Och kvar då blir någonting i den här stilen. Ser man att ja, det är A och 4 som ska subtraheras och vi börjar med att göra det. Och sen när det är klart och vi har ett resultat, ja, då kan vi lägga till C. Och ska man formalisera vad vi gjorde så är det att ta operatorerna, flytta upp dem till den nod som de ligger under. Och sen kortslut alla sådana här saker. Att identifierad är en term som är ett uttryck. Det tar bara bort. Ja, det blir kvar. Och det är det här vi ska bygga på. Syntaxträdet, eller som man ibland kallar det, ett abstrakt syntaxträd. Vi har abstraherat bort det. Men så ska jag varna med vad som jag gjorde förut, att terminologin skiljer lite grann. Ibland så kallar man det där är för ett syntaxträd och även det där är för ett syntaxträd. Och, ja, det varierar lite vad man kallar det för. Men här så säger vi syntaxträd, parsträd. Vi kommer ihåg från föreläsningen tidigare att vi ska ju bygga det här, bygga det i datorn. Och då blir det någonting i stil med ja, vi behöver en posttyp, en strukt av något slag, prenode eller liknande. Den kommer att innehålla ett typfält. Så att här har vi till exempel typen plus. Och sen behöver vi ett antal pekare neråt till subträden. För plusnumren här så är ju de två saker vi ska plussa ihop. Hade det varit någonting annat som en if-sats till exempel, då hade vi kanske mera subträd än vad vi har här. Och jag kan ju skriva upp den där numren som här görs. Jag hade gjort, till att börja med, max args 4. Hur många träd kan man ha under en nod? Jag vet inte om det kom fram till att det kan vara i typiska språk som C så kan vara 4 stycken. Och sen behövde vi en tree node type, till exempel
plus if och alla andra som man behöver. Och sen så gjorde vi strukt Trino, som var dels typen. Och dels de där fyra pekarna, som då är strukt Trino-stjärna, args eller subtrees eller vad man kallar det, och max args stycke. Nu, om vi ska göra det på riktigt så räcker inte det där riktigt. För när vi kommer till exempel dit, eller dit, lövnull. Ja, hur gör man en lövnull här? Ja, det blir lite besvärligt här för att det har vi inte gjort det. Men vi vill kunna ha identifierare och tal. Så vi får lägga dit id och null som type. Och sen det absolut lättaste sättet att hantera det där med att vi kan ha lövnord, det är att lägga till ett fält till här. Och då kan man kalla det, ja, låt oss säga value. Så att för id här så använder vi inte de här fyra pekarna, utan vi lägger helt enkelt dit att ja, värdet, jo, det ska vara identifierare C. Och då gör vi som man har i 2.9-programmet, att i symboltabellen så har varje identifierare, varje namn har ett index. Då kan det till exempel vara så att C är identifierare över 17. Då lägger vi lite som där. Och hade det varit ett tal, ja, då var det ett tal över 4. Så behöver vi några stycken operationer. Nämligen att göra löv och att göra inre då. Låt oss säga NK-load. Skapa en load. Dels typen, till exempel att nu är det en plus-load, eller en minus-load, eller en if-load, eller vad det är vi ska göra. Och sen träden. Vänstra subträdet, högra subträdet, eller om det är flera, så får vi skicka med. Så att för att bygga en plusnod, så jag har redan från början det trädet och det trädet. Så att till MK-nod så skickar jag typen plus. Och jag skickar de här två pekarna till subträden. Och vad MK-nod gör då på riktigt i C-kodsmässigt, det är att den använder malloc för att allokera plats för den här posten. Den stoppar i typen, den stoppar i träden här. Och så returnerar den betare. Vi vill kunna göra lövmoder också, så att vi säger mk-leaf. Och så skickar jag med. Är det en identifierare så skickar jag med symtab-index, alltså vilken numret i symboltabellen. Och samma sak för tal. Om jag skickar med nummer, ja, då skickar jag med värdet på talet. Så på det här viset så kan man då bygga syntaxträd. Och vi ska titta på, ja, dels hur man lägger in det här som semantiska regler i grammatiken och sen hur trädet blir också. Kommentarer så långt. Så. Vi tar samma grammatik som jag just nu surrar ut. Och så gör vi en syntaxstyrd definition av det. Vi stoppar in
de här M-kolumngrejerna. Och då har vi två kolumner i tabellen här. Produktion och semantisk regel. Produktionen E expanderas till E1 plus T. Vi hakar på en term på slutet. Och så tänker vi oss nu att vi ska ha ett namn på den där. Vi ritar en liten förklarande skiss här. Det här är ju hur parsträdet ser ut, men det är inte parsträdet vi ska bygga. Däremot så låt oss kalla attributet för en pointer, alltså nodepointer, en nodpekare. Den kommer att skickas runt här i parsträdet. Så att varje nod i parsträdet kommer att ha en pekare till en nod i syntaxträdet. Ja, det kan kännas konstigt. Jag ska rita upp precis hur det blir. Men orsaken till att jag ritar den här lilla skissen här är att jag vill visa att vi har ett attribut som heter nodpekare. Och det är det som vi använder i den semantiska regeln. Es nodpekare. Ja, hur gör man den? Jo, det gör man genom att bygga en nod av de där två. Så att jag skriver M och nod. Och noden heter plus. Så får jag slå ut och förklara skissen. Och så har vi då E1. Endpointer och T's endpointer på det här viset. Det är en semantisk del. Jag skriver upp de andra produktionerna så lämnar jag de semantiska reglerna tills vi faktiskt behöver dem. Det här är ju samma grammatik som jag hade här förut. Samma uttryck, det här A minus 4 plus C som är förut. Och så skulle jag kanske behålla det här på årsträdet som jag suddar ut först. Vi ritar det en gång till. Minus 4 plus C i matningen. Och det här parsträdet. Ursäkta. Det här är alltså inte det vi ska bygga. Utan det här är det träd som motsvaras av de regler som parsen använder. När den parsar det här uttrycket. Och varje sån där nod ska då ha en sån här
N-pekare, nodpekare associerad med sig. Och det är alltså ingenting som byggs upp, utan det här skickas runt på en Porsche. Så. Vi ska ha en sån här. Vi var redo. Och vi behöver också få de här värdena. Låt oss säga att den heter entry det här. Att det är vilket entry symboltabellen. Jo, det är... Ja, egentligen så är det kanske siffror då, som anger platsen i symboltabellen. Men här så är det skrivet H. Och här har vi value 4 och entry. Om vi börjar från början ner till här, så har vi där borta en regel som säger att en term kan vara en identifierare, den där. Och den regeln, den produktionen, T kan exponeras till identifierare eller identifierare kan tolkas som T. Där behövs ju en semantisk regel som gör den lägsta noden i trädet. Det här är inte noderna i trädet som vi ska bygga, utan det här är ju något som inte finns på riktigt. Men för den lägsta noden så ska det byggas en nod som ser ut så här. Med pekare till. Så att, ja, vad är det för semantiska regler som ska associeras med det här? Vad det ska göra? Men, jo, ni kommer ihåg att vi hade mk-nod och mk-liv. Och då är det då så att t.endpoint, den här, den får värdet mk-liv id. Och sen hämtar vi helt enkelt, ja, vilken identifierad det var. Säg att id har symboltabellen entry associerat med sig. Så jag skriver id.entry. Så. Det jag har gjort nu är alltså att den där attributvärdet n-pekare, nodpekare, får som värde en pekare till den posten. Så att jag börjar bygga trädet. Här ska mitt riktiga syntaxträd. Om vi går upp en nivå i trädet, att ett expression kan bestå av den här termen som vi just har sett. Ja, nu ska vi inte göra någon ny loop, utan det syntaxträd som beskrivs av, eller som hör ihop med denna expression här, ja, det är precis samma sort av termen. Så tittar vi på den här produktionen här. Expression expanderas till term, eller term kan tolkas som expression. Ja, då ska vi bara skicka den där värdet på nodpekaren uppåt ett steg. Så. Så att den nodpekaren, ja, det är samma träd igen. Igen då, det här byggs inte, utan det som är uppritat här, det är bara vilken ordning vi kör de där reglerna.
för att kunna göra det där så måste vi titta på den här biten här först. Och det är ju samma sak här. Vi har hittat talet 4, så ska vi bygga en lövnod för det. Och precis som vi byggde en lövnod för en identifierare, så bygger vi en lövnod för ett tal. Jag gör NK-liv en gång till, den för num. Och använder talets värde, det som jag har fått från skannen. Så det jag gör här är att jag allokerar plats i NK-liv för en nod. Alltså en lövnod. Och talet, vilket tal är det? Jo, det är talet 4. Och så får jag tillbaka från NK-liv en pekare. Och här då, t.npekare. Ja, den sätter jag till att peka på den lövnoden. Så här har vi då en pekare. Och sen då så kommer vi till att vi ska bygga ihop det här till ett träd som gör A minus 4. Och jag har inte skrivit ut det här, men vi kan göra det. Det här, den här produktionen här har ju en regel som ser nästan precis likadan ut som den där. Det är bara det att vi ska göra minus där. Så att E punkt nodpekare är lika med M på noll minus E.nodpekare, T.nodpekare. Så att vad jag gör är att jag anropar M.nod. M.nod bygger en minusnod. Och det ser att jag skickar med de här två pekarna som jag har. E.nodpekare, det är ju den pekaren som pekar dit. Och t.nodpekare, den pekar in. Så det är de här som pekar. Och de läggs in i noden. Och jag returnerar en pekare till den nyss skapade minusnoden. Och det är den som sedan hamnar i e.nodpekare. Nu ser vi alltså att vi bygger det fysiska syntaxträdet här. Det finns i minnet riktiga poster och riktiga tecken. Men parsträdet bara som en, vad ska vi kalla det, anropsordning. Också. Där hittar vi ju en variabel som ska tolkas som en term. Och då har vi vår regel här. Vår produktion och vår semantiska regel. Vi ska göra en lövnord med en identifierare. Vilken identifierare är id.entry, det vill säga c. Vi får en pekare till den, och den pekaren lägger vi ju t.npekare, så att här så har vi en pekare dit. Och nu är vi nästan färdiga med träden här. Hela uttryckets nodpekare, ja. Då använder vi den allra första regeln här, att e och nodpekare kan vara nk nod plus E:s nodpekare och T:s nodpekare. Så att vi anropar NK-nod, bygger en plusnod. Och det vi skickar in var alltså den pekaren och den pekaren. Det vill säga pekare till den noden och den noden. De stoppas in där.
Och ut ur det så får vi till sist en pekare till toppnoden här i syntaxträdet. Och den hamnar ju här då, enligt regeln att uttryckets nodpekare är där. Så. Vi kan ta den sista regeln här också. Hur ska den se ut? Ett uttryck med en parentes runt kan tolkas som en term. Jo, då är det så att termens nordpekare får helt enkelt värde från uttryckets nordpekare. Och innan vi går på rastot, ska man göra det här i Jack, är det diesel? Till exempel det där. Ja, då ser vi ut någonting i den här stilen. Jack och diesel har ju bara egentligen ett attribut, som är dollargrej. Så vi bryr oss inte om att kalla det för nordeket, utan vi kallar det bara dollar. Och dollar är ju attributvärdet för det som står till vänster i produktionen, och det är då lika med mk-node plus komma, och här får vi ju dollar 1, och det där är inte dollar 2 utan det är dollar 3 plus dollar 1, dollar 3. Och sen ska det vara fiskmåsklamren, så har vi gjort en semantisk aktion i det här fallet, för att vi som och Jack har semantiska aktioner som har semantiska regler. Okej. Ja, jag fattar inte riktigt om MK-node har påhittat eller om det faktiskt fanns i det. Nej, utan det är MK-node och MK-leaf, det är funktioner som vi hittar på. Och de får vi skriva själva. Och de är ju inte så komplicerade, utan vi det är manlock för att skapa en sån här post och sen stoppa i alla de här sakerna som man skickar ner som argument.